Vid 12:30 natten till tisdagen fick polisen in ett larm om en knivskärning i ett bostadsområde i Upplands Väsby norr om Stockholm. Polisen har gripit en man misstänkt för mord alternativt dråpförsök och spärrat av trapphuset och en lägenhet för att genomföra en teknisk undersökning på platsen. Offret fördes till sjukhus med allvarliga skador och vårdas på intensiven. Polisen ska inte ha lyckats identifiera någon av männen som båda uppges vara i 30-40 års åldern.